Är ni med? Jajamensan, nu kör vi. Kör, ja, det är ju jag van vid. Jaha, vad gör vi nu? Nu ska vi presentera nyheterna från Florensis. Och den katalogen ser ut så här. Anilonia purple är en frösort och den passar väldigt bra till Pax. Everest, lite större blomma, brytvillig och växer väldigt jämnt och fint. Agarantum Madeira har vi en ny Crested White, så nu är den i 4 färger, Crested. Begonia Bonaparte, en frösådd, en ny färg som heter Night Fever Papaya, som går lite orange. Och sen har vi Bidens i 2 nya varianter. Och här är det fina att ni ser hur de växer med symbolerna i katalogen. Så titta lite noga på dem. I Cabaret-serien så har vi 2 nya färger. Deep Orange och Pink. Och Cabaret är ju en bra serie om man vill ha en behändig kalibrage. Sen har vi godisaffären Candy Shop. Och där finns en som heter Candy Crush och en som heter Grape Splash. Och den här kan man jämföra med kameleontyperna. Här ser vi lite miljöbild. Kallisofalis, kompakt silver. Den är lite silvrigare och lite mer kompakt än de andra. Kuleus, flamethrower. Den har lite nya färger i den. Och serien är inte helt jämn. Men fråga gärna oss om ni har lite mer frågor där, så hjälper vi oss på er på vägen. Dahlia Dalietta, en ny Shirley som är lite limefärgad, lemon. En dubbel Euphorbia och denna är lite mer kompakt än den enkelblommande. Väldigt tät och fin. Blommar hela sommaren. Diva har vi 2 nya färger, Coral White och Rose Violet. Den blommar rätt så tidigt och den har både dubbla och enkla blommor i serien. Sedan kommer vi till Impatiens, den vanliga flika lisan. Och där har vi serien Beacon som är motståndskraftig mot bladmögel. Så den kan man våga sig på att använda i lite större planteringar igen. När det kommer till nya Guinea-typerna så har vi Sun Patience i 2 linjer. En kompakt och en vigorous. Och i den kompakta har vi fått in Orchid. Och i den mer kraftigväxande så har vi Lavender Bicolor, Red, Rose och Scarlet. I den kompakta serien Solar Power har vi 2 nya färger. Det är Lime och Red Heart. Väldigt välförgrenade. Sen kommer vi till Solar Tower som är lite tvärtom. Den växer väldigt mycket. Kan klättra uppåt och även fungerar den bra i ampel som hängande. Och här ser ni dem på bilden. James Britannia har kommit tillbaka. Och nu har vi den i en gul. Den är väldigt upprättväxande, blommar hela sommaren. Lantana blommefärg har kommit i 2 nya färger, Red and Rose. Och så vill vi slå ett slag för att vi har Mandevilla. Och tänk på att den här tar lite tid på sig i odlingen, så att börja året före om du vill ha en riktigt stor produkt eller välj att odla den som kruka. Ja, då har vi kommit till Nemesia och den upprättväxande typen Sanmesia och här har vi Banana Swirl. I Osteospermum, serien Dalina, så finns det en ny som heter Roberta och här får man tänka på att odlingen kan behöva en kylperiod. Däremot Serenity, som har en färg som heter Pink Eyed Beauty, den serien kan man odla tillsammans med sitt övriga sortiment och lyckas. Och så vill vi slå ett slag för vår Pelargon-katalog. Här ser vi Red Explosion som är en trevlig ny
modell på Pelargon. Och här ser vi oss tre då, Dan, Anna och Annika hos Van der Haak. Och detta är långt från Amsterdam, så här finns det inga smådjur minsann. Även här har vi en Petunia Calibrachia hybrid och där har vi färgerna Bordeaux, Caramel Yellow, Cinnamon, French Vanilla och Sunray Pink. Trevliga färger, lite nytt. King of Hearts och Pink Heart är nya i Amore-serien som vi då väljer att kalla för Kärlekspetunia. Och här ser vi dem i en miljöbild från Florensis. I behändiga serien Viva så finns det en ny färg som heter Purple Vein. I Collection, som är ju en serie som växer lite olika och beter sig lite på olika sätt, så finns det en som heter Picotee Red. I den fina Vivini-serien så har vi Purple Vein som nyhet och även Bicolor Bliss. Och då vill vi påminna om att det finns Bicolor Black och Pink Frills också att beställa, fast de inte är med på bild. Easy Wave är den frösådda modellen som man också kan använda i ampel. Jättebra för väder och vind. Combo Blue, Lavender, Sky Blue och Plum Vein är de nya färgerna i den serien. Skevula Fancy har kommit med Mixmaster. Då finns den i rosa, blått och vitt i samma planta. Växer väldigt jämnt och fint. Sen har vi även i Sodiva-serien en ny rosa och en vit som kompletterar de andra två färgerna. Bacopa har vi en Double Lavender och nu har den kommit med i katalogen. Den har funnits sedan tidigare och den växer lika bra som den vita. I Verbena har vi Firehouse som ny serie och den ersätter Vegas. Och där finns några trevliga färger att välja på. Den är bra till ampel och är ju då Endurascapes lilla syster. Sedan är det Venturi som lämpar sig bättre för kruka. Och där finns Bicolor Pink och Bicolor Purple som nya färger. Jaha, det här blir ju bra. Nu är vi färdiga. Ja, det var ju skönt. Inget mer trams nu, Dan. Nu får det räcka. Ja, okej. Okay. Jag lovar. Eller? Ja, då är vi här på Florensis och tittar på deras nya begonia. Mega vått. Vi har många olika färger här av den nya begonia. Hybrida, mega vått.